Hej Hejsan! Vi fortsätter med våran lilla värld som vi håller på att skapa. Och jag tänkte vi skulle ta och titta på skyboxes och träd och dimma och lite sådana saker. Världen ser ju lite trist ut som den gör just nu. Om vi hoppar in i spelet. Här finns ju till att börja med ingenting roligt att se. Om vi tittar runt omkring oss så har vi en måne där uppe. Men det här tror jag kan göras lite roligare. Eh, det som vi ser runt omkring här är en så kallad skybox. En skybox är egentligen en ganska lätt pryl. En, sidebox, en, skybox, en skybox består av sex stycken bilder. En bild rakt fram, en bild rakt bak, en bild höger, en bild vänster, en bild längst ner och en bild längst upp. De här sex bilderna tajlas liksom ihop och ger intrycket av att vi befinner oss i en stor vid värld. I själva verket så är det kameran som helt enkelt bara lägger på de här begränsningarna för vad det är för någonting som vi ska se där det inte finns någonting att rita upp. De här skyboxarna eh, finns med en default skybox så att säga. Men om vi går in under window och asset store. Så finns det i Asset Store att ladda ner allt möjligt Bland annat så finns det ju såklart skyboxar Så om vi söker på skyboxar Och sen trycker i knappen Free assets Det vill säga vi vill inte betala pengar för våra skyboxar Så trycker vi i den knappen, free asset Det finns 62 stycken skyboxar som är gratis Vi kan då se en liten förhandsgranskning på hur de olika skyboxarna ser ut och skulle det vara så att det är någon av de här skyboxarna som vi tycker är jättebra och då kan vi helt enkelt bara klicka på den och ladda ner skyboxen som vi har tänkt att köra i vårat spel. Jag har förberett lite grann så jag har faktiskt redan gjort några skyboxar. Om vi går in under Asset och Import Custom Package så har jag gjort en paket med en Skybox som är ganska effektiv och funkar precis som man hade hoppats på. Vi tar och importerar den där och här kan jag då se vad skyboxen består av. Så skyboxen i stort består av ett material. Det här materialet berättar vilka sex stycken texturer som ska finnas i världen. Så jag säger import på det där. Så nu har jag då fått en eh en skybox, Krille Sky heter den. <kör> Om jag nu vill använda den här skyboxen så går jag upp under Window och under Rendering slår jag på fliken som heter Lightning. Den här Lightning-fliken är bra att ha så jag brukar docka den där borta. Så bredvid inspektorn, här har vi inspektorn med alla sina knappar, där har jag en tab även för Lightning. I den här Lightning så kan jag nu ändra massa saker som har med till exempel miljön att göra. Så tar och går in under environment och ser att skyboxmaterialet som används just nu är default-skyboxen. Jag trycker på den lilla sökrutan som finns bredvid den här och söker upp en annan skybox. Här har vi massvis med olika material som vi skulle kunna tänkas använda som skybox. Och här finns det bland annat en skybox som heter Krille Skybox. Man skulle nästan kunna tro att jag har ett finger med i spelet på den här. Jag väljer Krille Skybox som skybox på den här. Och om vi hoppar in i spelet och tittar på spelet. Så ser man då att det finns en annan skybox på den här världen nu. Så den här skyboxen är lite roligare än den förra. Den här innehåller lite moln och grejer också. Det här är bara en av många skyboxar som finns. Och där såg man förresten, jag tar och startar spelet igen. Om vi tittar uppåt dit. Så ser vi faktiskt att här har vi då en bild som ligger här uppe, vi har en bild som ligger där och en bild som ligger där. Och de är inte ihopsydda helt perfekt de här bilderna. Det är därför det blev lite mörkt runt omkring Så här ser man ganska tydligt var någonstans de här sex bilderna i skyboxen är. Under environment så kan jag även hålla på och fixa lite grann med de skuggor jag vill ha. Jag kan välja hur skuggor ska landa, hur kraftiga skuggor ska vara. Jag kan gå in under min directional light och välja vilken typ av färg som jag vill ha på ljuset. Om vi tittar i min scen och ändra lite på ljusinställningarna om jag vill ha det lite mer kvällen exempelvis eller gå Att solen ska gå ner i en annan ton eller sådär. om jag vill ha lite mer eh, Ljus åt det blåa hållet och så Här kan jag hålla på och trixa och pixa tills jag får precis De ljusinställningarna som jag vill ha också Jag kan ändra intensiteten för skugg och så vidare under Lightning. Just nu så finns det inte mycket saker som ger skuggor, men sånt kan jag göra där också. Här finns också en knapp som jag vill visa. Någonting som ser väldigt onaturligt ut i ett spel. Om vi hoppar in och tittar på det så ser jag hela vägen till Marianne Lund här. För att minska den där effekten så kan jag under Environment gå in och slå på FOG för att få dimma i min värld. Om vi då hoppar in i spelet och tittar. Så ser det lite mer naturligt ut. Kullar som ligger längre bort blir svåra att se därför att det ligger som ett dimtäcke över dem. Standardinställningen tycker jag är väldigt kraftig så betydligt mindre dimma vill jag ha. 0,00 vi kan väl ta. <tryck> Något sånt där som alltså att man fortfarande ser världen i alla fall. Så här kan jag då ändra hur kraftigt avtryck det här ska ge och så vidare. Om vi tittar på världen nu så ser den lite mer naturlig ut. Hur mycket fogg som vi vill ha på det får vi helt enkelt titta runt i världen och komma fram till. Något sånt där ser väl ut som en någorlunda skapligt klar sommardag de sakerna som ligger nära är tydliga och de sakerna som ligger längre bort blir svårare att se. Nästa grej jag tycker saknas i scenen är lite träd. Om vi går in under eh, återigen Import package och Custom package så bland de här custom package som jag har lagt ut så finns det även en paket med träd. Om vi tar och öppnar den där. Jag importerar alla träd som finns. Jag kan temporärt förresten slå av den här foggen så vi ser vår värld här. Jag har under en mapp som heter Speedtree fixat tre stycken träd åt oss att använda oss av. Broadleaf, Conifer och Palm. De tre stycken träden har jag fixat i ordning så de skulle vi kunna använda oss av. Om vi går in under något av träden så kan vi då se hur träden ser ut. Om jag vill måla lite med träd i min bild som jag har här. Jag har ju målat många saker i den här men nu vill jag ha lite träd också. Våran first person befinner sig där borta så omkring first person kan vi väl ta och måla lite träd för att kunna se på träden. Sådär! Nu vill jag måla träd. Jag väljer min terräng. Och inspektorn ska vi ha. Under min terräng så finns det flera olika saker jag kan göra. Neighbor Terrains, Paint Terrain och Paint Trees. Trees är precis det jag vill göra så jag trycker på Paint Trees-knappen. Jag får då upp en liten val här med att, hur jag vill hantera träden. Vi kan väl ta och lägga till träden till att börja med. Så jag trycker på Edit Trees och Add Tree. Jag vill då lägga till min Broadleaf Desktop så jag drar den upp till vilken Prefab som ska användas och trycker på Add. Nu har vi ett träd där. Jag kan titta på hur det trädet ser ut men jag tar och lägger till de två andra träden också. Så conifer. Och den jag markerar av alla de här är den prefabben som jag vill ha. Och den prefabben heter Connyfire-desktop på alla de här olika träden. Vi drar in Conifer Desktop och lägger till den. Och slutligen tar vi och lägger till det tredje trädet som är en palm. Så jag väljer palmen och add på den där. Nu har vi tre stycken träd. Jag kan då markera ett av träden och i vanlig ordning så penslar jag för att måla mina träd. Så där, där fick jag en hel dunge med träd. Om jag tycker det var för mycket, så Ctrl Z. Väljer mindre träddensitet. Och trycker, då får vi bara upp ett endaste träd. Om jag vill placera flera stycken så kan jag då med knappen här välja. Ska träden vara låga och små? Eller vill jag att de ska vara stora? Eller vill jag att de ska vara slumpmässigt ganska så stora? Så kan jag dra i reglagerna här för att placera en drös olika träd med slumpvis storlek så att säga. Så där såg broadleafen ut. Vi har här också ett exempel på hur Conifier ser det ut och vi kan väl dra in en palm också för att se hur palmerna ska se ut. På alla dessa träd så kan jag då välja brush size som då naturligtvis är över ett hur stort område vill jag placera träd. Eller över ett hur litet område vill jag placera träd. Densiteten är hur många träd vill jag rita, och så vidare. och så vidare. Det här fungerar precis som en vanlig pensel. Vi kan ta bort de här träden, för jag vill visa en annan funktion. som... ...tog jag Ctrl -Z en gång för mycket. Så. Jag vill använda en annan funktion som heter Mass Place Trees. Mass Place Trees ser till att göra precis samma sak fast den massplacerar träd över en karta. Det jag vill göra är att massplacera mina träd och för att göra det där så brukar jag trycka på Gizmon och välja att jag vill se världen rakt uppifrån. Sen scrollar jag ut så att jag ser hela världen. Så här är hela världen. Om jag nu vill ha tallar till exempel. Flera stycken. Så ser jag då till att ha random storleken ungefär i den sizen som jag vill ha. Storleken på träden. Och sen så trycker jag på Mass Place Trees. Jag får upp en fråga om vill jag Ta bort gamla träd eller inte och hur många träd vill jag ha? 10 000 träd är väldigt mycket så vi tar och ändrar till 1000 träd och trycker på place. Vi ser nu runt om i världen att 1000 stycken, 1000 stycken slumpvis stora stycken tallar har skapats här. Om jag vill göra samma sak med mina broadleaves så trycker jag på broadleaves och massplace Trees. Vi kanske vill ha lite färre, kanske 200 stycken träd. Och jag vill behålla alla träd som finns. Trycker på Place. Och vi har fått sådana. Och vi kan väl ta och gödsla med palmer. Så vi tar 4000 palmer och placerar i min värld. Om vi nu går runt och tittar i världen. Sådär! Rena rama ur skogen ser det här ut som. Det som är väldigt bra med Massplaced Trees är att den om vi tittar på det trädet här exempelvis har den då placerat den rätt nivåhöjdmässigt sett. Det här trädet är i marknivå. och Går vi ner och tittar på ett träd som är längre ner på kartan så ser vi att det här trädet sitter också i marknivå. Så när vi använder Massplacerings Trees så kommer den hela tiden att se var är marknivån och utifrån det komma fram till var någonstans den ska placera sina träd. Eh, vi skulle kunna slå på våran dimma förresten och eh, sådär kan vi ändra dimman så att den blir lite kraftigare. Så den blir lite kraftigare. Vi tittar ju rakt uppifrån så det blir Väldigt, väldigt, väldigt dimmigt när vi tittar rakt uppifrån, men sådär så kan vi slå på dimman bara för att se hur det ser ut. Det finns en grej som jag vill ändra här. Om vi tittar på min terräng och så tittar vi på terrängen uppifrån och zoomar ut en aning. Är det vanligt skulle ni säga att det växer träd i vatten? Nej, jag skulle kalla det för ganska ovanligt. Så det jag vill göra är att sudda träd. Vi kan se här att jag kan måla träd genom att klicka som vanligt. Jag kan hålla inne skiftknappen för att ta bort träd. Så jag kan väl ta bort träd som är i vattnet. Det känns logiskt. Så vi tar och väljer en storlek på våran brush. Avsevärt större brush vill vi ha. Något sånt. Något där kanske i alla fall. Jag håller inne skiftknappen och helt enkelt delitar träd som är i vatten, för de kommer ju aldrig att finnas ändå så att säga. Det växer ju inte mycket träd nere i vattnet så går jag då runt min värld lite hastigt och lustigt och helt enkelt delitar träd ifrån platser där träd inte kan växa. Skulle det vara så att man håller på att göra något skjuta spel eller liknande där hastighet är en viktig pryl så skulle jag kunna rekommendera också att eh, man tar bort mer träd än så. Att ta träd bakom en kulle exempelvis som ingen någonsin kan se känns ju inte som en helt vettig idé. Där hade vi också lite träd att ta bort. Så ungefär har jag tagit bort de träden som finns. Om vi nu tar och startar igång spelet. Play Maximized såklart. Så här ser vi då att träden växer jättefint om jag får säga det själv. Och bortsett från ett träd som kom lite nära vattenytan här så växer inte träd mitt i vattnet i alla fall. Så på det där sättet så kan vi då skapa oss en värld och den här världen blev så pass rolig att jag vill nog faktiskt hålla på och springa runt i den här världen åtminstone ett par timmar till i alla fall. Så på det sättet så kan vi då använda massa olika tekniker för att generera oss en värld att leka i och sedan så kan vi använda assets som antingen jag har tillhandahållit eller så går man bara in i asset storen och laddar ner assets därifrån. Det finns massvis med olika träd och skyboxar massvis med olika vatten och eh, byggnader och mycket mycket annat vi kan ladda ner ifrån asset storen och eh, Vissa saker kostar pengar att ladda ner men det vi söker i kursen är ju såklart saker som är fria och gratis att ladda ner så på det där sättet skulle vi kunna tänka oss göra oss en liten värld att spela i. Tack för mig, hej